Simon Tern, 1-0 mot AIK. Hur känns det nu efter matchen? Jättehärligt och jätteskönt att bara en 3 poäng mot ett AIK som inte har förlorat på väldigt länge. Så att, det visar en styrka trots att vi inte spelar på topp. De förlorade här, eller de vann här senast 1996. Hur tror du det känns för AIK? Nej, de tycker nog det är ganska jobbigt att komma hit. Det tror jag och det hoppas jag att de känner. Och jag tycker att vi gör en helt ok insats. Vi gör ingen jättebra, men samtidigt så det de har, det är ju lite fasta situationer och så något långskott när Johan gör en fantastisk match och några fantastiska räddningar som är självklart väldigt avgörande i slutändan, att man har spelare eller en målvakt som kan göra sådana räddningar. Så att, det är ju självklart fantastiskt. Du vill kommentera din egen insats, du har ju trots allt varit borta 2 matcher här. Hur tyckte du det kändes då? Jag tycker det, man kom in mer och mer i det, så det var lite segt i början, kände jag lite. Även om det bara är en vecka, så att om man inte gjort så mycket träning och så kändes det lite trögt i början, men desto längre det gick desto bättre tyckte jag kom in i det och desto mer flyt fick man i det som man brukar vara bort. Nu är det en vecka till nästa match, då är det Kalmar borta. Hur kommer ni ladda nu i veckan? Själv åker jag imorgon till Varberg och ska spela U21-landskamp på onsdag mot Norge. Sen så kommer jag väl hem efter det och så får vi väl ladda på och ösa på och försöka köra över de kära smålänningarna där hemma. Så det blir ett tufft schema för dig trots allt denna veckan? Ja, tufft. Det är en match på onsdag och så får vi se hur mycket man spelar eller hur det... Det blir nog inte 90 minuter i alla fall. Hur vill du kommentera inramningen här, 17 000 på läktaren? Och sen, länge sedan det var så mycket folk här på Swedbank. Den är fantastisk och de är ett fantastiskt tryck under 90 minuter. Och all eloge till alla som kommer och tar sig tid och hejar fram oss och hjälper oss. Det hjälper mycket, absolut.